Hej och välkommen tillbaka, eh, det är jag som är Nick Jag ska gå igenom eh, 4.3 eh, i eh, kapitel 4 i matematik 5000. Alla ja, matte 2 kurser som ni ser där. Och det här eh, delkapitlet handlar om norma normal fördelning. Eh, hur kan man förstå normal fördelning? Ja. För att introducera principen av den är att när fördelning så använder man eh, standardavvikelser eller avvikelser inte är så långt ifrån varandra. Så om man vill se eh, produktionen till exempel, om de inte avviker så mycket så vill man se det, hur många procent som inte, avvik, som inte avviker för mycket. Det handlar om procent också. Så, normal fördelat material så handlar om procent, handlar om äh, statistik naturligtvis och handlar om symmetri. Yeah. Oh. Handlar om medelvärde och standardavvikelse. Så om du har inte lärt dig att standardavvikelse, då är det lika bra att gå tillbaka till den. Jag har också Eh, videoföreläsning på den och eh, jag har också eh, löst eh, nästan alla uppgifter i alla fall i boken. För matte 2, 2c och matte 2bc. Okej, ska vi börja genom kanske att berätta lite eh, om det här eh, företaget då. Det här. ett företag har en gammal och en ny maskin som förpackar kaffe i 500 grams påsar Tobias, som arbetar i företagets laboratorium, lägger 200 slumpvis valdespåsar från varje maskin och presenterar mätresultaten på följande sätt. Så han såg här, här som ni ser det. Okay. Och den här, den nya maskinen då. Om man tittar på en exakt lika, medelvärde exakt lika, Sen bredd, 24 och 16 här, ser man, här man ser redan att det är lite tajtare här i den här nymaskinen då. Men i en standardavvikelse man kan se ännu bättre. Alltså 5 betyder att plus minus 5 ändrar här och plus minus 3 istället här. Den här är lite, lite toppen här är lite bredare än den här. Den här också ett sätt att berätta att de är tajtare om toppen är inte så bred. Om det är så bred så lite om det är inte är så tajta om man ser så. Eh, varför man vill ha sådana saker? Jo, eh, särskilt i produktionen till exempel vill ni ha hmm, exakt lika stora eh, flip till exempel, lika långa. Så man måste kunna mäta dem och sätta in dem i så här. Om de är för spridda, det kanske inte är så bra, kanske de kommer tillbaka och återkallar istället. Men om till, äh, den här nu då till exempel att äh, här, den gamla maskinen så är det äh, ibland är det 500, ibland inte så mycket så, eller ibland för mycket. Så. Men den nya maskinen gör jobbet lite bättre det här är också en, ett resonemang för många företag för att köpa nya eh, saker, nya maskiner. Då. Eh, här i normal fördelning, så här nu, som ni ser här nu så lägger jag kanske där uppe så att ni ser ännu bättre. Eh, den ser ut så här hela tiden. Den ändrar inte sig. Okej. Okay och sen det står här att the bell curve eller klockformat då som en klockformat. Eh, kanske ni ser nästan likadan, eh, inte riktigt men, eh, men på grund av symmetri som ni har sett innan eh, i till exempel Undergrads uh, funktion till exempel har vi sett symmetri, det betyder medelvärde är symmetri eh, och sen den är lika stor i sin sida då. Den första skillnaden mellan medelvärde och standardavvikelse är 34,1% och sen 34 då. Hela den här. Jag skulle vilja visa. Ni har 68,2% här. Och sen om det är andra steget då, det är 95,4% redan. Och sen 2,3% där då. Det är den som vi kommer att använda jag kommer använda den som finns i ert formelblad. Som ni kommer att få använda i alla fall i upprovet. Det finns eh, eh, många eh, exempel som vi kan använda. Till exempel vi ska testa alla eh, friska personer eh, och testar vi deras blodtryck så vi hoppas att de flesta är under i den här. då. 68,2 redan. De advikar inte så ofta. Eh, Morgontemperatur i Stockholm 4 april de senaste 75 åren. Det hoppas de verkligen att de är står här. Om det advikar för mycket så det betyder det att det någonting är någonting fel med, eh, med naturen till exempel. Eh, längden hos 20-åriga svenska män till exempel vill man se där. Och om någon avviker till exempel, för kort, så det betyder att den inte är svensk som jag. <laughs> eller är för lång, så kanske det är någonting fel också med den mannen till exempel. Vilken vikten har uh, hos äpplen av en viss sort, alltså en sort bara, så kanske vi kan ha här. Åtminstone, den avviker inte så mycket. Den här använder man mycket i, ma i ma tillverkningsföretag. Då. No, hindi ka. Oh, sa atin ta sa mid Eh, yo. Eh Then you skulle gå ianum little gran om betekning arna dan har mi. Dan han da fruit ha dan ni har. X dan dan har er nar da integrupera dal sa dohar har Ah, en variabel bara, fem stycken, tio stycken. Oftast använder man den här. Men om det är grupperat till exempel, jag kanske kan visa här. Och grupperar den här, alltså för många antal till exempel. Eh, I tabellform, det finns frekvens, två variabler som vi har använt, så använder man istället my. Och sen har vi använt också s för att eh, berätta om eh, om standardavvikelse, men nu är det sigma, grekiska bokstäver kommer ni att använda. Så kom ihåg det nu, my är medelvärde och sigma är standardavvikelse. Eh, ja, ska vi titta på några exempel nu då. Eh, nej, förlåt. Norvar material här, medelvärde 50 som ni ser här nu. Och där 10, så det är plus 10, det är därför det blev 60. Plus 10, är minus 10, det blev 40. Minus 10 till, det blev 30 som ni ser här nu. Hur många procent av observationerna ligger inom det färgade området? Så, alltså, eh, så här då, 13, här hoppas att ni ser vad jag pekar nu. 16,6 34,6 1,1 eh, och 34,1. Det här är 68,2 plus 13,6. Om ni vill skriver ni här 34,1 adderar med 34,1 och sen 13,6. Så har vi 8 eh, 8,11 81,8% som, som finns i den. Så tar vi bin då. Just det, jag, jag glömde berätta att hela den här under, från dit till ditt är 100%. Så om ni ser så här redan, den här, den här 'tail' på engelska. Vad heter det på? Svansen. Svansen, den här svansen är 2,3 procent. Så istället om du adderar varsin där, kan använda som ni har lärt er att man kan faktiskt göra så, 100 minus 2,3 procent. Så har vi 97,7 Alltså där den här är 97,7% procent.